Jag vill inte leva i ett samhälle och jag vill inte leva ett liv där mina barn får det sämre än jag själv har. Det är en jättedrivkraft det där för oss människor, att man vill lämna någonting bättre efter sig. Hur i all världen ska vi klara civilisationen om vi inte längre kan ha billig energi? Det här är små vindkraftverk som vi har tagit fram för att prova om man kan ha vindkraft in i städerna. Och det funkar ju. Det här lilla vindkraftverket, kanske 500 watt, snurrar nästan hela tiden. Men självklart ska vi sitta uppe på taken om man vill få riktig fart på dem. Vi får inga gratis middagar längre. Vi minskar utsläppen. Ja, men hur då? Genom att starta fler flygplan? Nej, det går ju inte. Alltså, det är så dumt därför att det är omöjligt. Och då kan man ju tänka sig att det här måste ju vara Ryanairs vd eller någon sån här, va? Liksom någon sån här riktig extrem flygfetischist. Men det är det inte, utan det är den här mannen som säger det. Nämligen vår miljöminister, Andreas Carlgren. Man kan antingen låta all ekonomi styras av pengar. Styras av kapital. Det kallas för kapitalism. Eller också kan man säga att det viktiga i livet är det sociala. Hur vi mår. Hur vi tar hand om varann. Hur vi utvecklar vår kunskap och allting. Det finns ett ord för det och det kallas för socialism.